Hej och välkommen till Trädgårdshack med Gardener. Nu börjar några av de riktigt tidiga sådderna närma sig omskolning. Då behöver man ju en bra plats för att skola om dem på. Man vill inte ha jord överallt. Då har jag tidigare tipsat om IKEA-påsen. Riktigt smidigt sätt faktiskt. Tar ingen plats, speciellt om man har ont om plats. Men den är lite liksom bökig så här. Jag kan också tipsa om en annan IKEA-grej. De har ju skåp och lådorna i dem. De är lite nedsänkta och kan lämpa sig riktigt bra i odla. Om man inte har någon IKEA-låda eller inte vill använda den till omplantering. Ja, då rekommenderar jag att man skaffar sig en låda. En rejäl trälåda kan man säkert hitta på Facebook Market eller någonting. Där har jag hittat denna i alla fall. Sen har jag tagit av delar av baksidan här. Inte hela vägen ner, för jag vill inte att jorden ska ramla ut. Då kan jag plantera om här, använda mina små verktyg. Och jag kan bära runt den till växthuset, inomhus eller ut. Så jag rekommenderar... Skaffa en plats för omskolningen, för snart är det dags. Lycka till!